Ja, alltså man kan ju beskriva klimatförändringarna som att klimat- och temperaturzonerna förskjuts vidare norrut. Storleksordningen ungefär en halv till en hel mil per år. Och då kan man ju också förstå att vi här i Sverige har enormt stora marginaler. För det betyder ju att vi på sikt då får Tysklands eller möjligen Frankrikes klimat. Och det kan man ju faktiskt anpassa sig till. Medan när man kommer ner i Sydeuropa så betyder det att man får Nordafrikas klimat. Och det är väldigt, väldigt tufft. Och ännu värre såklart när man tittar då på Nordafrika, för då får man ju ett klimat som Homo sapiens aldrig har levt i. Och som i alla fall i delar av Nordafrika, kanske framförallt Mellanöstern, kan bli under delar av året så pass hårt och tufft så att man faktiskt inte kan överleva i det. Man ska ha klart för sig i och för sig att det är en väldigt stor osäkerhet kring hur mycket haven kommer att stiga. FNs klimatpanel och SMHI och andra liknande myndigheter runt omkring i Europa, de utgår ju fortfarande från storleksordningen 1 meter till 2100. Men det finns också allt fler forskare som pekar på att det mycket väl skulle kunna gå betydligt fortare. Och att det kanske i alla fall i värsta fall kan handla om både 2, som i artikeln då, möjligen upp mot 3 meter. Och sen ska vi ha klart för oss att det här är en process som sen kommer att accelerera under nästa århundrade. Om vi då bara får 1 meter under det här århundradet så får vi nog tyvärr räkna med att det kanske sen blir ytterligare 2 meter under nästa århundrade. Så det här är ju en process som vi tyvärr inte kommer få stopp på, med mycket, mycket stor sannolikhet i alla fall, förrän om kanske tusentals år. Att vi blundar för det här i Sverige, det kan ju trots allt vara att det sker i ett annat land. Det är ju framförallt Kina och omgivande länder som drabbas väldigt, väldigt hårt av den här smutsiga luften, smogen. Av hälsoskäl så börjar man montera ner kolkraften, vilket ju är jättecentralt för att lyckas med klimatmålen. Det måste bort så fort som möjligt av hälsoskäl. Men man ska ha klart för sig att i ett regionalt klimatperspektiv så gör den här smutsiga luften att atmosfären kyls ner en del. Solen orkar helt enkelt inte igenom de här smutspartiklarna och därmed får vi då ökade risker för värmeböljor och annat. Men det måste vi ta liksom, för den smutsiga luften måste bort av hälsoskäl.